Hello. Now is the second part. Nej, nu är det andra delen. Och nu ska vi förklara hur man gör skrivaren redo för att skriva ut ett 3D-objekt. Då har vi, varje 3D-skrivare har ett eget program eller mjukvara som den behöver för att förbereda 3D-filen. Den här skrivaren som heter Ultimaker 2, den har ett program som heter Cura. Vi har ju bestämt att vi ska skriva ut en katt. Så då tar jag och hämtar den katten. Så. Då sätter sig den alltid på botten av plattan. För det här är ju en bild av hur 3D-skrivaren ser ut på riktigt. Så man kan fortfarande ändra skalan eller vrida på den, rotera den. Men det är väldigt bra att skriva ut den så här. Då ska vi börja på att gå över till den här delen. Där vi ser lite olika inställningar för hur plasten ska hanteras när den skrivs ut ur skrivaren. Den skriver ut i olika lager. Eller i helt lika lager, men på varann. Och de kan man ha olika tjocklek på. Ju högre tjocklek du har, ju grövre blir ytan. Men ju finare tjocklek, ju slätare blir ytan. Sen har ett 3D-objekt också ett skal och en ifyllnad. Man kan skriva ut ett solid objekt, men då slösar man kanske ganska mycket plast, till exempel för en sån här sak. Så då bestämmer vi att skalet måste minst vara 0,4 för att skriva ut, för att bli stabilt. Och här har vi då valt 0,8, vilket är två lager. Sen har vi botten och hur den ska avsluta katten. Den har vi valt på 0,6 mm, vilket har fungerat bra. Och sen har vi valt ifyllnad 5% bara. För det inne i den här så är det ju mycket hålrum. Så den är inte helt tom, men det är som en struktur som är fylld med hål. Om man skulle skriva ut någonting som var lite mer komplicerat än den här katten, då skulle man kanske komma in på den här delen om att man behöver fylla ut med plast som man ska slänga efteråt för att kunna hålla uppe strukturen. Men nu är den här så stabil och lätt att skriva ut, så att vi behöver inte göra det. Nu skulle vi bara spara den här. För när vi ska få den över till 3D-skrivaren, då kan vi inte bara skicka den via en sladd eller trådlös, utan vi ska spara den på den här lilla kortet som vi ska sedan sätta in i 3D-skrivaren. Så då sätter man in den i datorn. Och sen sparar man den. Sparar den först på skrivbordet här. Här har vi den. Nu ska vi då alltså, i nästa steg ska vi flytta över den till SD-kortet. Minneskortet. Och sen sätta in den i 3D-skrivaren. Och skriva ut. Då förklarar jag det i nästa del.